Hej, Malin heter jag och jag har precis gått färdigt basutbildningen för seniorledare. Jag tyckte att det absolut bästa med utbildningen, det var möjligheten att få fylla på sin verktygslåda som instruktör med tips och tricks och forskning utifrån seniorers hälsa och hur vi kan främja en aktiv livsstil. Jag skulle rekommendera alla instruktörer att gå denna utbildning. Är du ny i din roll så får du bra grundläggande kompetens och reflektioner. Och har du instruerat i några år så har du möjlighet att fördjupa ditt kunnande och din kunskap tillsammans med andra och dela med dig även av dina bästa tips och tricks. Stort lycka till med din utbildning!